Ja, hela 20 000 marschaller ska tändas på Gärdet klockan 6 ikväll. Något som kallas Life Light It For Everyone. Ett projekt som samlar in pengar till förmån för utsatta ungdomars framtid. Maria Forsblom vet mer om vad som ska hända. God morgon, Maria. God morgon, kompisar. Ja, jag är här på ett vad som än så länge är ett väldigt vintertrött fält. Men ikväll kommer det vara något helt annat. Det kommer bli magiskt. Som ni sa, 20 000 marschaller kommer att tändas. Och här bakom mig håller de på att förbereda sig för fullt. Det gäller att börja i tid. Här har vi bland andra Molly Sandén och Nisse Landgren som står och packar upp. Och sen ska vi prata med initiativtagaren. God morgon, god morgon. God morgon, god morgon. Hur är du, Salka Börjesson? Aj, någon var jag. God morgon. Hur går det för er här, tycker du? Ja, det går ju strålande. Igår så sprättade vi 12 000 marschaller, så vi har 8 000 kvar nu. Så det, men det går strålande. Det är sån teamwork. Ja. Du är ju initiativtagare. Berätta, varför kom du på den här tanken? Det startade egentligen för 10 år sedan. En väninna till mig sa att ta min idé. Be människor att komma och tända ett ljus till gropen i Leksand. Jag var frustrerad över att kvinnorna och barnen framför allt efter en jordbävning i Pakistan inte fick hjälp. Därför att dit gick liksom inte hjälporganisationerna. Vi betalade inga pengar där. Det var fel fokus. Ett år innan så hade det hänt ett tsunamin. Då gav vi jättemycket pengar. Hela världen ställde upp. Det var ett semesterparadis. Men när man faktiskt visste att människor skulle liksom, så gav man inte pengar. Mm. Och vi har sett bilder därifrån, vilket är ju fantastiskt. Och nu är du engagerad i Star for Life. Och vi har bilder från när Måns Zelmerlöw och Jonas Björkman var där nere. Nu samlar ni nya pengar. Vad ska de här pengarna gå till? De här ska gå till Star for Life. Och det är en fantastisk organisation som stärker ungdomars självkänsla. Och på det sättet kan vi förändra världen. Och vår målsättning är att vi ska få in 2 miljoner kronor. Så vi ska tända 20 000 marschaller här ikväll. Och det är fantastiskt. Men vad exakt kommer pengarna gå till? Det kommer att gå till ungdomar i södra Afrika och mycket till mobila kliniker. Ja, man ska gå in på Star for Lives hemsida och kolla, för att så ser man var pengarna går till. De är handlingskraftiga. Och sen är det så här, Ken Wennerholm och Göran Rudbo i Triple Touch, de är liksom grunden i det här, och de springer ut och samlar alla de här artisterna som kommer runt omkring. Så att vi har ju fått världens draghjälp med artister. Det är jättehärligt. Och det arrangeras en konsert ikväll också i Bärvallhallen. Och vi ska prata med Molly Sandén som kommer att medverka där ikväll. God morgon! God morgon, god morgon. Berätta om ditt engagemang i det här. Varför vill du vara med? Jag är en ambassadör och jag är jätteglad och tacksam att jag får vara det för den här fina organisationen. Jag fick äran att följa med till Sydafrika för något år sedan och fick verkligen på nära håll se vilken skillnad de gör i skolorna och för barnen. Och det här var under en tid som jag mådde ganska dåligt liksom i mig själv. Och att åka dit, det var ju verkligen att byta perspektiv, och de här ungdomarna som man träffade. Jag var beredd på att komma dit och liksom bli helt knäckt av hur dåligt de levde och liksom deras förhållanden, liksom levnadsförhållanden. Men det jag tog med mig hem var just hur mycket kärlek de hade och hur var glada och energifulla. Och att man, alltså faktiskt, det låter klyschigt, men de viktigaste sakerna i livet är ju faktiskt gratis. Jag förstår det. Och tack så mycket för att du är här. Ja. Känner du där hemma att du också vill bidra, så finns det kanske några marschaller kvar att köpa på deras Facebook-sida. Och kostar 100 kronor, va? Ja, det ja. Tror jag. Det var allt från härifrån. Då ska få fortsätta och packa upp till och Peter. Varsågoda. Tack så mycket, Maria. Ikväll kommer det att lysa som aldrig förr i Stockholm. Häftigt. Ja. Viktigt. Väldigt viktigt.